I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. O Gud, din barmhärtighet är ett tecken på din allmakt. Bevara oss i din nåd och kärlek så att vi håller fast vid dina löften och får del i det himmelska goda. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Läsning från Josua. Folket sa, aldrig någonsin ska vi överge Herren och tjäna andra gudar. Herren är vår Gud. Det var han som förde oss och våra fäder ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Han som inför våra ögon gjorde dessa stora tecken. Han skyddade oss under hela vår vandring och bland alla de folk genom vilkas land vi drog fram. Herren jagade undan alla folken för oss, även amoréerna som bodde i landet. Också vi vill tjäna Herren. Han är vår Gud. Folket talar och de ger i sitt tal uttryck för en allmänmänsklig erfarenhet och längtan. Att få bli tagen i anspråk, att tjäna, att få svara på de goda saker som livet har skänkt oss. Tjänst är en slags svar. Och det blir så tydligt här hos folket. De har upplevt hur Gud har varit befrielsens Gud. Som tog dem ut ur fångenskap, ledde dem genom den långa svåra vandringen. Skyddade dem från alla faror som de mötte. Just därför säger de, här är vi. Vi vill också tjäna. Och du ska veta Gud att vi vill aldrig, aldrig överge dig. För vi har lärt känna dig och vi vill vara ditt folk. Vi kan längta efter att bli tagna i anspråk. Ibland kan det vara svårt att se, hur kan jag bidra? Hur kan jag tjäna? Men vi vill på något sätt tacka för det vi har fått. Ett sätt att tjäna kan vara att försöka hitta de människor som längtar efter en uppgift och binda samman en människas längtan och en uppgift som ska bli gjord. Det får vi be för inför den här dagen, att våra ögon ska vara öppna för kallelser och uppgifter som Gud skänker i det stora och i det lilla. Och att vi ska vara lyhörda och öppna för den människa som längtar efter att bli tagen i anspråk. Längtar efter en uppgift i din värld och skapelse, Gud. Låt oss be. Du som är över oss, du som är en av oss, du som är också i oss. Må alla se dig också i mig. Må jag bereda vägen för dig. Må jag tacka för allt som då vederfares mig. Må jag därvid icke glömma andras nöd. Behåll mig i din kärlek så som du vill att alla ska förbli i min. Må allt i detta mitt väsen vändas till din ära. Och må jag aldrig förtvivla. Ty jag är under din hand och i dig är all kraft och godhet. Ge mig ett rent sinne att jag må se dig. Ett ödmjukt sinne att jag må höra dig. Ett kärlekens sinne att jag må tjäna dig. Ett trons sinne att jag må förbli i dig. Gud, idag ber vi för alla människor som längtar efter att förtjäna dig. Som söker efter en uppgift. Och en möjlighet att få bidra till allas bästa. Gör oss lyhörda för de uppgifter du vill att vi ska utföra. Och öppna för vår medmänniskas längtan. Hjälp oss att se att vi också kan tjäna dig i det lilla och i det stilla. Du har kallat oss att be för varandra. Det kan vi alltid göra. Lyfta fram varandra
och hela din värld och skapelse inför dig. I kärlek, i förbön, i närvaro. Så vi ber dig också om detta. Ge oss de böneämnen som vi kan bära fram inför dig. Hjälp oss att se de människor som behöver vår förbön denna dag. Din son själv ber för oss. Och vi ber att alla våra böner och vår längtan ska fogas in i hans förbön för oss. Och att du ska höra oss när vi ber med de ord som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont, och före er till det eviga livet. Amen.